När jag var liten i slöjd så minns jag att jag gjorde ett sånt här svep som man böjde i vatten. Och sen gjorde jag väl en 15-20 smörknivar som jag gav till mamma och pappa under hela grundskolan i julklapp. Okej, vad tycker du mest om i slöjd? Det jag tycker mest om i slöjden, det är väl när man gjort något riktigt, riktigt fint utan att få stickor och spinka i fingrarna. Då är man ju som nöjdast. Vad tycker du mest om textil eller Det är ett svårt val, men jag tror att jag väljer textil. Vad skulle du helst vilja använda för verktyg? Hammare eller yxa? Och slå mig själv på tummen med? Nej, alltså så här med bräda. Okej, då tar jag nog yxan, det känns coolare. Okay. Innan du var programledare, vad jobbade du med då? Alltså innan? Då hade jag jobbat till exempel med på radio som programledare där. Och sen har jobbat som sopgubbe, snowboardslipare, tidningsförsäljare, jordgubbsplockare, orienteringskartsmakare. Lite på dagis. Ja, blandade man ringer helt enkelt. Vad tycker du om vår bloggwebbstjärna? Den tycker jag är alldeles förtjusande. Och det var väldigt trevligt att träffa er. Och ni var väldigt härliga tjejer bägge två. Tack för intervjun. Det är jag som tackar. Det var härligt att världspressen kunde vara här. Underbart. Tack så mycket.